einhver niður sem geti hoppað upp eftir? Ég sá hóður í það. Það er að henda Er eitthvað teip hérna? Já. Ég hef þetta teipin upp fyrir framtíð. Já, þú til dæmis að þegar við förum á miðjuna, þannig að já, þá ferð þú að
som maja, men överallt sådana människor börjar komma till. Ja, jag lägger det på GFT. Då har jag fixat det med. Det var inte det snart. Jag vet inte, det är sommar. Det var första som kommer, då är jag med innan. Jag får inte ut lådan, så är jag bara det. Efter kanske
Gracias por el requerimiento del proyecto, que todo fue legalmente
detto non sono uscito.
passa por Rio.
Electrical.
Vi vill tacka stödjarna här för nummer 2 från oss.